Mange kommer ta det. Fan, det som var tråkigt i Ventus-rundetabben. If you get world first, I will go out and actively fight cops. Tjena, tjena. Hallå? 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 Hej. En helt otroligt normal röstton du hade där efter då. Ja. Våra sen när koffeinkicken kommer. Jävlar blir det åka av. Ja. Och jävlar. Bara bita fast i kudden alltså. Hur lång tid kommer intermission ta nu typ? Hur långt är snöre? Nej men. Det beror ju på snöret. Alltså den övas in direkt Ja, exakt. för att bosshoppet på nöt. Ja, 10 mil mindre boss. Eller själv. Hur många procent är... Med min DPS då så är det ungefär 2 sekunder mindre. Okej. Ja, för du är ingen där så länge. Men hur mycket HP slash procent är det då? Alltså... Runt 3 minuter tror jag. Då är det B där. Ska vi sätta upp det äckliga jävla ut. Är det jag som måste summa igen allihopa? Du har det, alltså, jag tror på det. Amen. Ja, eller ska jag logga min locket och komma in med den eller? Det gör det. Ja. Fuck in och här i raiden. Tänk, är man inte här så är man bänkad. Inne står inte AFK i valdracken för. Ja. Jag är motiverad, vet du. Men vadå, du kör unholy nu eller? Du gör en current PI eller? På pull? Jajamän. Jag har aldrig Och så 3 min in. Ja. Ja, visst. Säger jag, men det är Det är rimligt. väl ingen som lägger sig i 2 minuter längre så... Nej, jag tror det var Rogues eller? Jag tror inte det. Rogue slår Mage. Okej, förlåt. Lägger våra Hunters CDs för 2 minuter in. Nej. Vi lägger pull och sen lägger vi P2 när vi kommer in. Då kan jag på dubbel kan jag ta en av dem. Är ni smart och kommer ihåg att stå på mig i P2 då? I början så Nej. som ni gör på pull? Nej. Nej, det är bra. Alltså jag ska vara... Frågan är så här, Filka. Ja. Ska du spela Wild Instincts eller Blood Frenzy alltså? Du kommer inte lägga Call of the Wild på Infernals längre. Jag vet inte. Jag har inte funderat på det. Jag tror det är ett shout att byta den. Annars snor jag PI hela fighten alltså. Till Instinct. Ja, jag tror det. För att vi lägger inte Call of the Wild på Infernals längre. Ja, ni kommer göra 0 där med då. Ja, det är sant. Vi kommer bara göra single target nu. Ja, Ja, det är ju det är sant. ASP. Det är ju ASP för fan. Vad har jag gjort? Ja, Existerar. du Adma-saken. Ja,
Det är lite små ads som är frågetecken faktiskt. Vadå? Men jag tror bara att... Black Powder. Jag går för Lewy. Du, jag Det var exakt det ligan här. Ja. Hur många ads är det? Vi kör Är du- 2 är du outlaw roads unholy nu? istället. Du kopplar vi BL på 3 min så är jag unholy. Men vi har ju dig för add damage. Får gå till sist-bilden på det. Jag tror inte vi kommer ha några problem alltså. Okej, ja, men då kan han vara unholy då. Alltså, 3 min BL och inte köra unholy, det är fan sadje. Alltså det är riktigt sadje. Optimal skada. Stay frost bro. Gilla oss, bro. Till guildbanken också. Alltså. Nej, jag vet om det är. Jag får fixa Jag svarar inte på frågor just nu. Du man inte streama. Glenn, Ja, vad är det som gäller nu egentligen? vadå? Med seeds? Eller är raidplanen, är den... ska vi skicka Raidplanen, den? inte updated. Okej, jag kan förklara Peter det. Det är så här. Första seeds så kommer Filkan och Sara lägga samtidigt. Det är det som jag skrivit i Peter seeds dock. Det stämmer 100%. Ja, men då kan man strunta i planen annat än för movement bara då. Det är planen precis. För grejen är ju att det kommer vara 2 bad seeds ute och 1 good seed. Till slut, eller? Alltså först kommer det vara 1 bad seed, sen 2 good. Och som det var innan. Och så det kommer ju vara du och Lada som har det andra. Och tredje. Sen lägger ju du ut andra program fortfarande. Och så tar jag Filkan upp bad seed. Sedan lägger Ladas upp på tredje, så det tar jag Ladas upp på bad seed. That's it. Kluddan tar upp efter första. Sedan får ju Sally ta det någon gång emellan, så Kluddan droppar stacks. Och sedan tar Kluddan upp det igen för resten av fighten. Sally får ju hålla det en omgång bara, sedan är det damm på den också. Men spelar jag med Kluddan och inte Ladden alltså med... Jajamän. What the fuck? Ja, Ja, men jag då på dig alltså. Jag kan ju vara backup på någonting. Ja, skrik när du vill ha hjälp med Kluddan så kommer jag hjälpa dig. Jag drar en Chewbacca. Du var Du hör att det är jag. Dra den nu. Typ en sån där blir det. Alltså. Det var fint. 10 av 10. Var det det som där What ASMR? bang. Ja. Då där behöver gruppen den ha den. Gustav. Jag vet inte om du ska ge Padub PA nu, de 2 första. Jag antar det. Yes. Jag länkar din Wake Aura, och det är ju... Vad ska vi förklara? När vi går grön, sen går vi över till gul, eller? Så kommer det komma frontals direkt. När Firestormen kommer, som alla lägger i mitten liksom, då pushar vi liksom i den casten. Det enda är ju liksom att ni får ju dodga lite skydd på marken, men annars kan ni slå boss liksom om ni inte har någon cirkel. Så det är liksom bara 12 sekunder snabbare push än innan. Men att man får 6-7 sekunder extra liksom boss damage. Annars är det nog bara för det här dokumentet, tror jag. Det finns ju pots och sånt utlagt. Så vad fan är det som sker? Ja, vi kan få ett avmount. Vart vill du stå i början, Kluddan? Men vi kan funka skallen. Ja, funka. Jag måste bara göra liksom mitt huvud. Jag ser till att lägga vantus och sånt. I guldbanken. Jag bara väntar på att du kommer lägga ditt vapen, eller så kommer du dö. Jag bara väntar på den. Det är Simmons står att man ska lägga på puls och observera. Ja, det stämmer. Vi ska möta han i luften.
Men jag Chargear har in. ja, om vi båda chargear byter vi plats va? Ja. Tycker så. Sedan är det ju, vi flyttade ju upp stan lite förut. Den var ju längre ner. Det är mest att vi vill lägga första sidan där. Helst båda liksom på Starmark. För att får man ju mycket mer plats på något sätt. Ska jag lägga det på samma ställe? Ja. Samtidigt. Ni lägger det på första. Så Seeds är fortfarande samma ni tar upp. Det är själva liksom bilden. Vad fan. Det är liksom, jag tror till exempel, alltså Boom är ju med Lado sen, men jag tror liksom att han kommer aldrig få upp sidat. Jag tror det är Lado som kommer att leda alltid liksom. Boom, du bör ju kunna vara shitla i melee liksom. Ja, jag tror det är så. Vad sa du Rades? Med bedsid eller? Ja, med bedsid. Så du lägger ut en 3D på, alltså så nära grön egentligen, men orange-ish är det. Ja, så bedsid spawnar här bak också. Så ni vet. Det spawnar typ här mittemellan. Det är ju väldigt långt bak från förut. Men får vi inte 2 badseeds direkt när vi droppar på det så här? Nej, Fickan. Det är roar-baserat. Vi kan lägga 3 blåa sitt som vi vill på en. Jaha. Men jag tror att vi hinner innan spawningen man la... Jag hade fel, Filkan. Ska vi göra göra fel? Fan. Så då kan man egentligen lägga alla bra seeds direkt och så får man bara ett dåligt sid och så är man klar fighten. Ja, du hinner inga andra, ja. Nej men kan man svarar väl... Tänk om det hade varit en grej alltså. Hela P3 bara... Och defensivt. Aslätt. Ska vi Nej men det kan vi check, eller? Vi har ju Spirit Link. Är det något guild som har Spirit Link? Vi är... Ja, för vi är först med det här faktiskt. Easy. Ja, jag ger dig lida Montot. Tack. Du är bra på redokollning. Men det är ju bara 1,7 miljoner damage. Om jag Sen är det väl dottern också, men... Ja, men då har vi ju Spirit Link där också. One dispel. Tänk om man kunde göra det. Bara lägger allting och bara skiter i den. Men det är klart man kan. Det är 3 miljoner damage. Svara på undersökningen. Men jag är inte klar. Smex är inte klar, Kludran är inte klar. Jag är klar. Heller. Ni måste ju lägga era Vantos. Om jag gör det på pull. Du vill inte förlora tid på den? Jag har inte hämtat Vantos ens. Ja, jag tappar uptime på min vant. Jag gör nästa pull. Ja, då swipar vi på 0,2% nu, så det är lite fel. Ta det snabbt, annars blir jag buffad. Jag kör. Det är frontals. Fan också. Oj. Utivos. Det är marken. Avenging Wrath in 5. Music sucks. Jag var längst bort. Orem Mastery in 5. Autumn in 5. Anton. HP. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Byta. Ös. Och big move. Så lägger vi det på sidan. Frontals. Nu fick också. Vi kan ju stanna kvar här tror jag. Personals in 5. Så är det personals. Går på HP, tack till frontals. Genom boss. Ja. Upp mot grön. SLT in 5. Ja, just det. Ös. Så big move. Det var pusha på alltså.
7 sekunder. Och personer. Byta marken. Oj. Den kanske gör att vi får en konstig bod, va? Avenging Wrath in 5. Märker vi. Och gött. Nej. Det är gott. Ja, jag var tvungen att bubbla här så vi kommer behöva ta tredje waven. Ja. Health Stone in 5. Braces. Alla får ta såna här. Personals. Aj. Personals in 5. Jag kan behöva res. Där, jag har ingen res. Du får tacka själv, Magnus. Ja, vi låg fett bakom i det här med det. Jaha. La ni ser det som skulle läggas? Jag hade inte mina Shadowblades för timingen var skitkonstig. Men jag håller den. Ja, jag måste hålla mina nu också för det var annan timing nu. Det fuckades helt, men det är lugnt. Ja. Kör en gång till. Yep. Vi lägger bara flagg då och sen jag glömde. Ja, jag tror det. Det är ni två, jag, Sally och Lurre som ska potta den. Hur långt bakom var vi? 9 miljoner tror jag. Okej, och så. Det är lugnt. Det trycker vi. Ja. Får jag ställa en fråga? Ja, absolut. Visst tog de bort så man inte var tvungen att trycka makro? Eller har jag bängat? Du ska inte ha makro. Det är bara B2. Okay. Ja, för det du spammade L2 där, eller? Och det betyder ju att du är ju på vänstersidan. Då tar du Orban Nestlins. Men jag hade... Jag fick igen. Jag hade inte konstigt jävla lagg nu på köksen. Man får det om man trycker för mycket skada. Jag tror det får för mycket skada kan jag säga. Kanske man får när man trycker för lite skada. Jaha, där har vi det. Det är Divas. Marken. Avenging Wrath in 5. Vi fick Soaks. Väldigt svårt det. Orem Mastery in 5. Autumn in 5. Frontals. Okej. Öresmäx. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Loss. Big move. Frontals. Och det drivas. Frontals. Lyftsux. Jag drar mig. Personals in 5. Personals. Frontals. Bra. Rakt innan bossar. Vi lägger så. SLT in 5. Ja, men jag tror den här personen känns jättelugn, eller? Yeah. Det blir ju inte mission som är ett bekymmer. Att vi inte har samma sätt som vi brukar ha. Vi måste vänja oss vid det. Är det inte så? Ja. Och inte det lägger oss va, utan det lägger oss i så fall. Ja, förlåt. Ser ju Midgap var helt, han visste inte alls vad han skulle göra. Han grippade mig och sprang över kanten själv samtidigt. Liksom.
Vänta, jag är snabba då. Okej då. Ja. Alltså, vi har ju lite mindre CLCP också. Så det gäller liksom att man fortfarande pumpar ändå någorlunda liksom. Dals, Tameli. Tycker de här. Avenging Wrath in 5. Sucks. Aurum Mastery in 5. Är det Frontals och Blazes? Autumn in 5. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Oss. Inte för snabbt kvar. Och Big Move. Source. Överlivas. Det är bra. Det är frontals. Left får bara vänta på andra sidan. Okej. Som vill gå framför på den. Stone form. Personals in 5. Vem var det som sprang med den? Jag. Ja, men vi sa ju att middag skulle vara framför på den. Vi var leften, eller right, var leften skulle vara på den sidan. Vad menar du nu? Nu är men jag confused. Ja, du rör ihop dem. Vi hade 3 pärlar. Och 2 stycken. Jag sa att ena raid-sidan får ju vara kvar på den andra sidan. Vi hade en som var kvar Vilken på den sida sidan. är det? Vi hade en som var mot kanten, sen var det en stor Och pöl det mitt left mellan. och mitten dit det bara left skulle vara. Ja. Okej, jag fattar nu. Så det var mid skulle gått mid. Men det är bara så jag nästan. Där är ju dock ett resultat att vi lagt pärlarna fel. Specifikt de 4 första. Det är någon som fick panik och sprang sista millisekund liksom. Jag tror jag hoppas inte bra. Marken redan var bra. Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Det är Frontals och Blazes. Autumn in 5. Dodge. Och hoppar nu. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Boss. Big move. Frontals. Lever Divos. Marken. Frontals igen. Om vi fick sågs. Personals in 5. Personals. Frontals. Kanon.
SLT in 5. Rose. Jag lite på dem. De som är bakom. En anka över. Det var Persabus. Akta med dig. Och go. Avenging Wrath in 5. Och ut. Ska. Fått som skador. Health Stone in 5. Vi missar en boll, va? Ja. Måste vi veta vad det är. Personals in 5. Vem var det? Vem fucking var det? Var det så fan. Jag tror Filkan baserade sin boll. Nej. Jag har ingen aning. Jag var i mitten längst bak. Så jag vet inte. Jag har ingen aning om det är jag som gör fel. Men jag skriker lila, men är röd. Det står att du klickar makro. Både du och jag skrek L2. Ja, men jag klickade makro för att försöka ändra. Men jag skrek lila innan också. Har du rätt version av WeCard? Du måste ha alla 3 WeCards. Vad länkar du där? Alltså Utilities, WeCards och main WeCarden. Ja. Ja, men då så. Då kanske vi är live nu. Ja, du saknar det ena, just. Ja. HBK. Sally, får du upp dina sidor ställning till mission? För du ska lägga dem där, vad ser du ut? Jag får bara upp lilla. Jag kan inte lägga stora. Genom boss. Det är stora du ska lägga där. Det låter, du borde inte spela Arcane. Nej, jag tror inte det i sådana fall. Nej. Avenging Wrath in 5. Ser du mycket sucks? Mitt. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Levels. Remove the bases. Back. Frontals. Lägger divas. Okay. Tror det är fine dock. Så det är frontals. Lägger vi fix också bara. Personals in 5. Vidare. Jag tror bossen var fel också, va? Det var för att jag skulle kunna få dubbel soken. Ja, för vi hade bara kunnat stå i mitten och så hade vi bara... Stone form. För vi hade en hel grupp som var jätte... Ja, vi hade en grupp som var jättelångt borta. Jaha, står alla rätt? Där. Jag har inte alltid stått rätt, men jag har inte alltid kunnat stå rätt.
Det är lite bytt nu. Jag tog 900k där, det är mer mitt max HP. Jag tror inte det är rätt. Mm. Jag vet att jag bytte Dayboom från mitten till sidan, om det så det. Okej, my bad. Nej, det är jag som inte sa det. Det är jag som ska vara. För det var jag och Aspen där och... Jag vill bara att Aspen feber nu. Behöver vi vara någonting. Och jag och Kludan. Men det är, jag är inte där. Ja, det är Mythic Soak. Ja, då är det ju det. Jag stod fel och han missade. Den hade kunnat, det var bara jag som stod fel. Det är frontals. Så lever Divos. Det är bra. Avenging Wrath in 5. Music Soaks. Mitten. Orem Mastery in 5. Autumn in 5. Frontals. Boss alltså. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Trås. Go. Big move. Frontals och sen lägger vi Divos. Så är det frontals. Fixox. Jag går mitten. Personals in 5. Ja, sorry. Det funkar nog. Så är det frontals, personals. Till att överleva nu. Det är ont alltså. SLT in 5. Prövas. Och big move. Akta, stanna inte för tidigt nu då. Det var pusha. Det är Divas bra. Så här på sidan. Hur går det härifrån då? Ja. Avenging Wrath in 5. Utan. Ska. Nästa. Healthstone in 5. Personals. Personals in 5. Kolla panten. Nej. Men vi flyttar någon serie dit då, eller? Ja, men vilken? Ja, något va? Vilka av serier Nej, jag vet inte varför jag gör så lite. Jag är mindre än jag gjorde förut. Nej, jag pottar också. Du blir ju inte... Ja, jag blir inte aggbefad. Är det det? Nej. Och du var out of range. Ja, okej. Och du inte minns CD heller. Jag tror att vi ska klara det så här. Faktiskt. Så, det är bara att vi måste bara trycka mer. Men det ska vara... Det ska wipa på den skölden eller? Bara för att jag håller en CD. Nej, okej. Den man kan flytta hit. Asp. Du kan flytta den då.
Ja, Asp, du är back in business. Men det behöver jag inte be om ursäkt för. Men då kör jag pott där också då. Vem går med damage i BL? Han eller jag? Han skulle lägga vad jag ser det. Det bör ju vara han egentligen. Ja, men kör det här. Jag lägger min pott där också då. Dessa. Lägg du på tredje stjärna på den så får vi se det så börjar jag vara rätt. Jag tror det borde vara bättre. I långloppet. Tar du bara sen nästa frontal Magnus så. Avenging Wrath in 5. Sniper. 6. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Open. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Jag tar inte sen Magnus. Ja, det tar inte men bara. Ja, nej men det. No stress. Utivos. Frontals. Defixox. Mitten. Personals in 5. Sorry. Det var det som rörde. Det var. Jag tror det var jag som rörde. Det var det. Jag dog av mig själv. Jag stod bara min egna. SLT in 5. Du håller Sirius så lägger jag Sirius på själv då. Borde räcka. Så gör du damage i BL istället? Nej. Jag måste... Jag ska bara... Kör vi om. Bedrivas. Bevankan. Avenging Wrath in 5. Defixox. Aurum Mastery in 5. Så är det frontals och blazes. Autumn in 5. Frontals. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Revas. Copy move. The blazes. Tools. Så går vi för Divas. För marken. Så är det frontals.
Personals in 5. Så är det Blazers Personals och Frontals. Kolla på hoppet. Så hoppar nu. SLT in 5. Prövas. Big move. Väldigt tidigt. Ska pusha. Ut med det sakta marken. Jag inte den. Avenging Wrath in 5. Dit. Ska... Health Stone in 5. Personals. L1 Shadow Backup. Personals in 5. Missar vi inget sätt. Jag tog båda. Klarar skölden tror jag. Ja. Nej men det där är jättesafe nu. Alltså det är no win. Det är 3 personer där ju. Vi båda då på det här Simma. Ja, det gjorde jag. Jag tänkte fan, nej. Det grejen att det ska ju vara tight och hinna den. Och som är våra serier nu. Och det kommer vi att göra. Bara han lever liksom. Vad kör du igen? Kunde inte klok. Vi kommer ihåg era pottstockar, det bara... Ja. Jajamän. Och så här, du sparar väl proc också lite va? Proc och... Alltså jag går in med SKB och Bust och PH. Bust också, ja. Ja men då ska det räcka jättelugnt. Missar du det med immun och sånt eller? Ja, jag missade min egen med. Vad är det ändå alltså? Frontals. Rivas. På marken. Avenging Wrath in 5. Frontals. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Frontals. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Frontals. Frontals. Lite mer. Hopping move. Dra bak. Frontals. Och lägga upp Ivas, sakta marken. Frontals. Nu ska vi se. Mitt. Personals in 5. Yeah. Personals. Frontals. Genom boss. Ja. Så boom. SLT in 5. Grön. Boss. Marken. Stanna tidigt. Frontals. Vänta på Faisal först imorgon. Vänta på Faisal. Go. Till marken.
Avenging Wrath in 5. Okay. Health Stone in 5. Second person. Personals in 5. Bases overlappar inte. Gör det till midgap om en stund. Andra bossen. Kom in. Det lastar på när han kommer ner på igen. Någon kommer för det. Någon kommer för det. Bases overlappar inte. Bases. GS on tree in 5. Orem Mastery in 5. Macros. Green. Breakout. Jag är rootad så min knock ligger inte. Stannad. Uppe i luften. Autumn in 5. Hur blir sitt svärd? Watson. Ja, det är inte så bra. Ska jag säga till morgon? Jag vill bara kolla vart vi ligger damtvis. Avenging Wrath in 5. Lugnt, va? Det såg lugnt ut. Ja, jag tror det. Nej, det gick lugnt. Men gick alla fram med Blazes? Eller hur fan träffade vi både trädet och den? Jag fattar att Kluddan var som stundar kanske träffa ena sidan. Men han borde väl knappt ha träffat båda. Det är ju någon som står för långt bak. Någon? Om det var storade så kan det ha varit jag. Ja, det shit happens. Det är bara att varenda gång man går in med bossen genom mitten där så liksom rushar man för att inte Blaze ska träffa skit. Man går ju mer eller mindre vad som man fram till att sen. Jag tror Kluddan fick en på sig när han var i luften också. Som träffade de små. Ja, jag tror inte den cage time stämmer där, va? Det kändes som att de kom tidigare. Ja, helt fel. Ja, sedan tänker du bli dubbelblazad. Jag vet inte om det var någon som dödade dig, men... Ja, jag vet. Det är jättefarligt ställe liksom. Frontals. Bra. Avenging Wrath in 5. Yes. Orem Mastery in 5. Autumn in 5. Frontals. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Yes. Stone Form. Oh, bingo. Frontals. Ge rakt innan bossar. Lady Boss.
Det är fine. Det är rätt fine. Det är runt oss. Det är Divas. Saker. Personals in 5. Personals, vi är rätt låga här alltså. Det får inte oss. SLT in 5. Det är boss. Remove. Det var person. Ja, snabb kanske. Jag fick den också. Bra. Det är en bra aktermarken. Avenging Wrath in 5. Byt. Byta. Healthstone in 5. Personals in 5. Personals. Ta inte Royce. Du får ta nästa bara. Vad fan fick han? Ja, men jag fick ju använda min speed innan. Ja, det var jag som drev det. Ja, vad fan. Jag trodde det var min i början. Alltså Last spot. Range skrev redan bara prispela liksom. Var inte alltså? Akta var tankfronterna. Jag tar inte upp av Magnus. Så det är Blazes. Och blåsidan. GS on tree in 5. Stone form. Orm mastery in 5. Plus. Okej. Vem skulle breaka blå? Autumn in 5. Få in dem. Sen behöver inte knocka. Vi dör. Alltså... Jag är nästan 100 på att jag hade röd. Men den kanske hade blå. Avenging Wrath in 5. Så det måste bara vara en som rörde sig mot break överlag. Ja, men det kanske bara var en som klickar. Ja. Alla ska klicka. Det var jag... Vidga... Jag fick inget att jag skulle gå och breaka någon. Så jag stod ju Ja. sedan. Jag fick inte heller break. Jag tror kanske man får göra det... Det är väl att Megamanger ska inte klicka. Nej, Megamanger ska inte klicka, nej. Så Det är egentligen du eller Midgap som ska inte klicka på. Ja, det har inte jag fattat. Jag antar att du fick den av dem. Ja, jag fick den. Ta bort eller ta bort makron. Du ska inte ha makron den här fighten. Healer ska inte klicka. Du breakar ingen som healer. Det är bara om du får shadow debuffen som du ska ta dig till en mark. Annars... Ja, jo. Då är du på sidan. Sedan får ni alltså akta den defen som sker på Lund till exempel. När vi går framåt. Den med Firestones, alltså den är livsfarlig. Vad heter Wing? Han bara sån som... assignar. Varför tar jag inte? Den heter Position Assignments vet du, Anchor. Ja, one sec. Men sen så de små adsen gick ju rakt igenom eller heal-adsen gick ju rakt igenom adsen. Ja, men så de ska ju flyttas. Kolla, ska flyttas, vi ska knocka. Jag tror aldrig... Ja, vi missar i stund, så vi saknar det ju knockat in och sånt. Så det är ju det som vet.
Frontals. 3 divas. Ja, det är inget fel, bara så att ni vet. Ja. Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Gå på hoppet. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Övers. Remove. Frontals. Divas. Ja, vi har ju bara left i den cabin. Alla andra utanför. Jag går in dit. Alla andra får framför. Personals in 5. Det är så in. Så personals. Frontals. Vi tar det där tror jag. Ja. SLT in 5. Alltså där var det var jag som hade en vänster där. Eller en höger framöver. Men jag kunde fan inte gå förbi alla. Det var som att jag typ blev tryckt dit. Alla vet de 4 första ska ligga eller? Det finns ju dokumentet P1 liksom. Det är så de ska vara liksom. Det är liggandet liksom. För det... Och då blir det som det blir i slutet. Fast vi har kommit förbi det där tusentals gånger nu, men även om vi lägger fel. det är så onödigt att lägga fel. Det blir mycket svårare än vad vi behöver göra det. Det är ett sätt som blir annorlunda, det är det där vi stod Jag nu. tycker det blir svårare. Det blir exakt likadant, att vi har en vänster, en höger och en i mitten. Det är inte... Men vi klarar inte av att hantera det, så jag tycker det är så onödigt att köra på det. Det är bättre att göra rätt än att spela fel. Men det är onödigt att kasta bort massa puls ifall man råkar. Ja, men om vi kommer inte wipa, nej. Men ska ju försöka sträva göra rätt. Nej, men vi spelar fel, det är kul. Ja. Ja. Det är de rätt. Avenging Wrath in 5. Gör dem borta. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Jäkla fantos. Hoppet. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Övers. Frontals. Lite med rätt. Lite märken. Frontals. Den är med fixat upp. Jag går mitten. Personals in 5. Frontals. Frontals. SLT in 5. Övers.
Remove. Precis. Vänta. Go. Vad är det på något? Avenging Wrath in 5. Health Stone in 5. Personals in 5. What happened to braces? Okay. 100 HP. Runa för damage. Bara köra igen. Hallå? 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 Alltså någonting är ju inom dina CDC-wack, eller? Nej, jag blir bara inte agbuffad, det är lite skillnaden. Vad som skillnad? Vad tar du? Är det som skillnad? Ja, alltså jag tryckte typ 20 miljoner innan. Nu pottar jag och gör typ 14-15. Den här pullen ger dig typ 1 miljon mindre med. Ingen aning varför. Klart det är det där en grej. Men alltså, jag tror ju mycket att vi måste bara stå stilla för damage. Även om man inte har det liksom. Vi ska klara med typ 1,5 sekund liksom. Till godo. Det är så vad planerat sen åtminstone. Om det är för tight så kanske det är för tight. Men så inte bara på det gå först så vi kan börja in P2 och in P3 lite. Alltså, det kommer inte spela någon roll om man spelar först eller en holy eller bara så. Eller? Ja, men... Ska jag bara byta... Det är bara så här. Nej, det är för kul. Är det sån damage-skillnad i intermission eller? Ja. Han är mycket mer än andra först. Det var inte om. Det blir oss. Avenging Wrath in 5. Frontals. MF6. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Frontals. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Frontals. Frontals. Ut i oss. Frontals som vi fick sågs. Sågsen. Mitten. Personals in 5. Genom oss. Robot här.
SLT in 5. Levels. Bollarna. Stanna för tidigt. Gå på kör. Genom mitten. Avenging Wrath in 5. Let's go. Healthstone in 5. Personals. Personals in 5. Tack Padden. Tack Padden. Tack för Ice. Nerfsull. Ja. Fotobel. Vänta. Stone form. GS on tree in 5. Aurum Mastery in 5. Burning, Sarcades. Sarcades. Okay. Mitten. Träffa inte alls med Blaze bara. Vi träffar den. Autumn in 5. In dem. Sen. Ser Dark. Försöker få in dem. Kan vi gruppa in dem här på sidan eller? Avenging Wrath in 5. Bossen för de andra är döda alltså. De framför bossen tycker jag. Jag får inte äta med Blazes. Ja. Bossen framåt. GS on tree in 5. För att med Blaze. Jag kan kicka den. Kan vi trappa den utanför? Den som är längs utkanten. Jag vet inte om någon har låtsat den. Aurum Mastery in 5. Dessa dödas. Inatsen. Kan knocka in i ena sidan här nu. Inatsen. Fokusera barnen när det är för sent. Gasen. Det är bra för. Det är det borta. Jag tror jag råkade döda någon av dem. Yes, ja, du stod med orange på oss båda två. Ja, det är nog att jag bestämmer själv. Det är bara det alltså. Vi fick dubbelfire där, så att it hurt. Det är man. Jag vet inte, alltså vi klarar det energymässigt, för vi träffade 5 ads alltså. Jag vet inte om man gör det över de ändringarna alltså. Vi startar om spelet. Så ni måste se vad ni lägger era Blazes. Det var någon som var på, hur ska man säga, skallhållet var det. De träffade. Sen var det en på månhållet, andra gången. Tyvärr var det där en av de där adsen blev träffad utav en annan ad för att vi hade ring där. Jag tror inte ring är det man vill knocka med. Där. Vi stängde ut typ 3 ads. Ja, vi ringer ju bara första. Ringen kom lite tidigt där, men ja, vi kanske var ju var stackade där innan egentligen. Så det var ju något som var sena utanför.
Ja, precis. Ja. Vi ska inte putta adsen i... Vi ska bara putta adsen som är... Ska man säga? De som inte kommit in liksom. Och då får vi ju efter folk ut sina CSS. Så låt dem ge sina gips. Sen gör vi våra nox. Sätter det liksom. Avenging Wrath in 5. Six. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Those. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Those. Big move. Frontals, så går vi Rivas. Marken, Rain rätt. Frontals. Soaks. Personals in 5. Det är frontals, braces, personals. Pop it. SLT in 5. Rivas. Big move. Did it. Vi är lite efter. Så ni får bara punga på orden. Genom boss. Lite marken. Avenging Wrath in 5. Och ut. Healthstone in 5. Det var right 2 va? Personals in 5. Jag trodde jag hörde dem. Jag är nästan säker på att det var right 2 som gick in. Röd eller... Nej, det var vänster 4. Right 2? Nej, jag tog min. Alltså var det right 2? Jag tror jag tog Var det right 2. vänster? Sen var det 2 kändes som var in. lugnt på höger sida. Sen var det 2 som var in. Nej, det var jag och Twin som gick... Det blev lite fel. Ja, okej. Då är det bara att köra. Nej, för jag skulle bara bredvid bollen. Och så trodde han att jag skulle ta den, men jag hade fel färg. Ja, det är bara att köra igen. Allting känns jättelugnt. Bara liksom inte ha de här random deathsen liksom. På något sätt. Sen är det P2 alltså liksom att jag fattar när jag säger det och så vidare. Men alltså, ni måste göra det mekaniskt vis.
Vi måste in i P3 liksom. Det sker bara när vi skärper oss liksom. Det är bara att annars så bara går vi vidare. Då ligger Rivas. Avenging Wrath in 5. Frontals, så är det Mythic Sox. Freelanceman. Aurum Mastery in 5. Robot. Autumn in 5. Frontals. Boss. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Boss. A big move. Och det är Rivas. Frontals först. Frontals. Sen Mythic Sox. Personals in 5. Personals, akta Frontals. Brev. Open nu. SLT in 5. Boss. En boll går långt framme. Vi kanske måste röra lite extra. Vill du pusha varandra? Jättebra timing. Lägger dem över i mitten. Och börjar på vantet. Bra. Avenging Wrath in 5. Utan. Söka till att gå rätt. Om du ska med ett vänster på dig. Healthstone in 5. Resonans. Personals in 5. Och det får inte bli bara. Bra, den här bossen. Aj. Så här det smycks. Jag är frontal här bara. Den kommer vara rakt mot trädet tror jag. Det är blaze på ett alltså. För den här. Kan. Jag får in den här om det går. Jag borde bara döda liv liksom. Blazes. GS on tree in 5. Cages. Aurum Mastery in 5. Oh my god, snart. Breaker, nu ska breaka. Mot mitten. Träffar inte alls med Blaze. Autumn in 5. En kvar. Bra. Åker dem. Akta precis. Bra. Avenging Wrath in 5. Hela bossen är torrt den kommer fram. Gadmore. De här läten får inte bli träffade av Blaze.
Kommer de. Marken. GS on tree in 5. That's some grace. There's some cages. Ser burning. Okay, let's go. Orm mastery in 5. Okay. Jag ser den. Blå. Ah, ja. Bra. Fokusera burning här nu. Gå mot mitten. Akta blaze pads. Gå fram med er. Få in ads. Burning där. Fokusera dark. Raka av. Fett med KP. Bara i tid. Bra. Träffa inte ads med blazes bara. Då bossar de fram bara. Och så aktar vi blaze. De kommer emot oss från månader där. Ser vart de är. Det är frontal. Jag står kvar, Magnus. Ja. Ja, just det. Beacon in 5. Beacon in 5. Avenging Wrath in 5. Bara lugnt och lyssna på denna. Sakta pulsen. Så är det Breath of Blaze snart. Firestorms left in 5. Sen är det Firestorms. Ser att de kommer ut. Nu. Sorry. Du får inte skratta, det är rude. Ja, sorry. Det var rude. Droppa den och sprang in i den, helvete. Ja, det är bara att köra igen. Vi var kanske, jag skulle säga att vi var liksom godkänd på DPSen. Men man vill ju kunna göra till 38-ish vill man pusha bossen på. Det är liksom mer failsafe. Vi var ju nästan där, men det är 100% killprocent. Så det är bara att köra igen. Och då var ju inte P2 100% clean heller. Alltså vi kan alltid göra bättre. Jag grippade inget där, Glenn, men jag behöver inte göra det, va? Alltså vi behöver bara grippa ifall vi har, jag tror det är det 3 som man har inriktat eller om det är 4, något sånt där. Det måste ha gått ut för alltså. Hela vi clean så behövs inte seriöst. Men om någonting fuckas upp så får du bara greppa någonting. Yes. Det får inte alls. Det är inte också. Eller inte vad som är. Avenging Wrath in 5. Orm mastery in 5. Autumn in 5. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Big move. Vänta oss. Du vet 4 livas. Jag att en kom på kanten. Bra. 19 så är det frontals. Akta bossen alltså.
Vi fixar också. Jag måste byta wire. Hela vägen. Inte. Personals in 5. Bra. Så är det personals här. Plocka på nu. Alla boys. SLT in 5. Bra. Övas. Big move. Stoppa det bäst lite. Vänta. Marken. Avenging Wrath in 5. Good. Vi ska... Health Stone in 5. På personals. Stone behöver. Personals in 5. Vi lappar Warrant Blazes. Klippa hälsan om ni behöver också. Vi har en healer nere. Ja, bara inte liksom. Bra, var nära bossen. Träffar inte Aspen Blazes nu. Fram. Stone form. GS on tree in 5. Vi är träd. Men det är bara vara fine så länge vi inte tar något annat. Orm Mastery in 5. Så här med mig. Vi ska Burning. Cages. Macros. Pressa med mig, please. In med Blazes i mitten. Träffa inga ads. Autumn in 5. Kan läsa boomsan. Där Burning, please. Bra. Så vi dark. Vad är det med 8 sekunder? Yes. Avenging Wrath in 5. Bra. Det var... Akta bara Blazes. That's on. Mot mitten. Marken. GS on tree in 5. Akta trädet. Vi är fel va? Ja, nej, det här är resultatet. Jag vet inte vem som träffade trädet. Det kan vara min blaze är osäker. Ja. I sådana väl behöver man ha grip och skit ifall det sker. Men... jag vet inte hur nära Adsen var att komma in. När vi dog nu. Millisekunder. Ja, för då hade man behövt grippa en där. Det blir det som sker, yes. Jag vet inte om vi gjorde det nu. Nej, jag tror inte vi gjorde det. Nej, inte jag heller. Så då gjorde vi inte det. Yes. Alltså Glenn, det ligger en fit. Ja, det är runt fickan. Det här är från min egna personliga stash. Ja, där är min tix alltså. Sedan kan han Anna lägga benen, Sally. Du måste bli jättefuckad, Sally, om du lägger ben där. Jag kan bela, det är poäng. För vi vill ju bela när vi kommer fram hit. Du är bara kort bela ändå, eller kort egen. Okej, man får lägga bela. Vänta oss. Och Lady Boss.
Framåt. Avenging Wrath in 5. Frontals. 26. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Oj, vi tar där. Jävlar vad många gick in med det. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Ja, sorry, jag såg fan inte den där. Stone Form. Ja. Vem la 3D för att mima? Pluspoäng alltså. Det är Magnus. Det är... Baby. Jag har hört att man ska hälla bensin på elden. Man ska aldrig hälla eld på bensinen. Alltså? Ja. Då kör vi imorgon. Nej, du är puss. Jag ser Filkan som där This is fine meme nu alltså. Vilken är du Chinky? Du brukar kolla vart vi ska gå. Nej, jag tänker fortsätta. Nej, det är bättre att du gör det. Som jag har gjort det typ 150-200 puls. Jag fixar. Det är bra. Är det okej Parub eller? Blir det sämre? Avenging Wrath in 5. Jag går mitten. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Jag går på den här. Här är Danger Zone. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Plus. Remove. Places. Det är så här, man kan. Antals. Trucks. Jag tar det. Personals in 5. Det är från Dolls Personals. SLT in 5. Go. Remove. Places. Kör på boys nonstop. Vi är rätt bra timing. Akta bossen. Och ut med sig. Vi behöver inte vara så någonting. Ta bort hela mitten liksom. Avenging Wrath in 5. Byt. Ska... L1 var beredd på långt ute i sidan nu. Healthstone in 5. Personals in 5. Det var då Blaze sen nu. Han är också.
Speciellt med Montant. Jag blir fucking Superman där alltså. 8 last. Så blir det spät. Spela röd sida höger. GS on tree in 5. Aurum mastery in 5. Okej, det är... Ska breaka. Dessa fick jag. Den som trappar längst till höger. Ja. Autumn in 5. Vad hände Buss? Det var en ad som var fri. Jättelänge. Alltså jättelänge verkligen. Vart var den ens? I mitten typ. Och vad träffade den? Det måste ju ha varit en healer va? Eller vem annars träffade den här? Jag tar en pisspaus. Ja, det kan man säga. Det var en jävla lång pisspaus. Ja, men vi tar breaket. Ja, jag vet inte vad som hände med våra Blazers i P2 just nu för att vi träffar ads hela tiden. Och det där måste varit en ad från en healer den här gången. Den har ju tjänat liksom i 14 sekunder. What the fuck? De blev attackerade. Ganka DRL. Ja. Det ser ut som att det var... Det är Fylkan eller... Det måste varit Fylkan va? Nej, det var Sami. Var det Sami? Det är Sami eller Fylkan här? Nej, det är Sami. Men jag trodde inte man kunde spränga dem när de hade bubblan på sig. Jo, det är bara 50% på Mythic. Det är 99 på HC. Ja, okej. Det är därför. Vi bara komma in i det känns som att vi spelar på halvdant just nu.
Hello. Guns were constantly transported to the surface from orbit above, as the rest of the 88th Siege Army safely arrived in the system. Everything needed for a 12-year-long siege was meticulously shipped and stored on Vrax, and it would take 11 months before the army was considered sufficiently supplied and ready to begin the siege in earnest. In the meantime, a large labor force of over 500,000 men supplied by the Departamento Munitorum had started building a transportation network to deliver the troops, vehicles, and equipment of the 88th Siege Army directly to the front lines. They built a rail network stretching thousands of kilometers over the wastelands, from their initial landing zone all the way up to the enemy's outer defensive line. This rail network would continue to be used throughout the siege to bring in the necessary men and supplies to the front lines and to continue the war effort. When the track was finished, the 3rd Krieg Siege Regiment was the first to board the train carriages. Pulled by huge locomotives, they were transported across the vast wastelands of the Saratama Plains. Magnus? Ja, gärna. Typ så. Typ så. Att det här är maxlängd, vet du. Mm. Alltså egentligen kan... Det här är typ en 2/3 längd. Det där är perfekt. Så här ska det vara. Less than 100 Ja. kilometers from the enemy front lines, and yet less than a few dozen kilometers outside the range of the enemy artillery. After setting up their forward depot, the locomotives returned to the landing zone to pick up more troops, and the Labour Corps continued to extend the rail network. More defensive zones with trenches, minefields, and razor wire were once again created, and once again this went uncontested by the Vraxian defenders. As more and more troops and material were transported towards the forward positions, the command of the 88th Siege Army decided it was time for the assault to begin.
Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Personals in 5. SLT in 5. Avenging Wrath in 5. Health Stone in 5. Personals in 5. Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Gateway in 5. Revival Dispel in 5.
Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Personals in 5. SLT in 5. Avenging Wrath in 5. Health Stone in 5. Personals in 5. Stone form. GS on tree in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Avenging Wrath in 5. GS on tree in 5. Aurum Mastery in 5.
Beacon in 5. Beacon in 5. Avenging Wrath in 5. Firestorms left in 5. Seed on Star in 5. Firestorms front right in 5. Seed on Triangle in 5. Gateway in 5. Beacon in 5. Firestorms right in 5. Avenging Wrath in 5. Seed on Circle in 5. Aurum Mastery in 5.
Avenging Wrath in 5. Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Personals in 5. SLT in 5.
Avenging Wrath in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Personals in 5. SLT in 5. Avenging Wrath in 5. Health Stone in 5. Personals in 5. GS on Tree in 5. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Avenging Wrath in 5. Stone form. GS on Tree in 5. Aurum Mastery in 5.
Beacon in 5. Beacon in 5. Avenging Wrath in 5. Firestorms left in 5. Seed on Star in 5. Firestorms front right in 5. Seed on Triangle in 5. Beacon in 5. Gateway in 5. Firestorms right in 5. Avenging Wrath in 5. Seed on Circle in 5. Aurum Mastery in 5. Firestorms any side in 5. Seed on Diamond in 5. Gateway in 5. Ja. I tanksen står där borta. När vi har lagt ut 3D, då står det tanks där. Jag stannar här. De liksom glider ju ner här med pushbacken. Och så står gruppen på motsatt sida. Vi går väl där till dit upp till orange till tillbaka mot stjärna och så ska bossen där. Ja, precis. För där är ni ju liksom... Ja, det ska vara på den sidan bara. Sedan är det... Ja, alltså våran P2 execution påverkar ju resultatet här också liksom. Jag tror väl lätt att vi kan pusha bossen 3-4% lägre än vad den är nu genom P2. Ja, du tänker att den är för hög i P2? Alltså, det går säkert att röra med det, men jag tror det kommer bli tajt. Lägga mina CDs i P2 istället eller? Eller vi känner oss bekväma på Hur nära är vi ens intermission just nu? Det varierar lite. Jag tror inte det ska lägger jag inte CDs så gör jag typ 3-4, kanske 5 miljoner mindre damage. På den, i den fasen. Mm. Nej, jag tror inte vi ska byta just idag allt. Får det tills imorgon. För den inte rör. Det är ju damage vi hämtar i P2 med det. Ja, sedan är det i P3 får ni lägga series med pott. För ni kommer få pottar någon gång. Troligtvis efter andra roll ska jag typ på. Ut oss. Avenging Wrath in 5. Och sen vi fixar också.
Sucks. Aurum Mastery in 5. Laser frontals. Autumn in 5. Vidare. Revival Dispel in 5. Det är de Gateway jag in menar, 5. frontalsen. Det är ju... Det är Lefts jobb att beta dem. Jag stod precis, den vände sig till 180 liksom, även fast jag stod rätt in med litpackan. Ja. Ibland så även fast man försöker så är Queen mer ljus än en stackars mage. And you try your best, but you don't succeed. Yes. Exactly. Men... Sedan tror jag bara att vi allmänt kan ju göra mer damage där vi blir mer bekväma, Peter. Ja, det är också att kolla på lurra om han späckar Amazon. Kanske inte ikväll, men... Jag ta en titt på. Alltså problemet är att jag är rädd för små adsen liksom. Det är väl han som köttar dem just nu, tror jag. Nej, vi kollar på det sen bara. Jag tror inte det var något större problem. Vi har ju mer TC än vad vi andra. Jag tror på bekvämlighetsfaktorn om man ska vara ärlig. Avenging Wrath in 5. Han har väl mer puls som arms? Jag menar det, Klippan. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Akta frontals nu. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Oss. Där är en bakom oss alltså. Big movers. Onka. Dal mot boss. Step över. Man kan. Så är det frontals. Ja, det fick. Stone Form. Personals in 5. Så vi frontals, lägg personals. Pop upp ett. Jag vet det. SLT in 5. Oss. Big move. Och pusha på. Lite bakom henne. Till marken. Avenging Wrath in 5. Titta. Ska. Så. Health Stone in 5. Personals. Personals in 5. Tillbaka. Vi är väldigt tajta alltså. Oh my god. Det var svårt att
Satisfying me, men kom fram i huvudet på mig där. Blazing Darts. Dol. GS on tree in 5. Röd sida. Orem mastery in 5. Okay, yes. Breaking ska break out. En på väg upp. Och röd. Herregud. Autumn in 5. Det tar där alltså. Vi die. Det är som 10 sekunder. Jag vet De inte. stunnade Vi tappar ju jättemycket damage. Ja, det är ingen. Avenging Wrath in 5. Här bör det ha varit Midgap, Peber och Remeladon. 2 av er bör ha fått. Jag klickade lite för att jag var så jävla långt ifrån alltså. Jag fick ingen. Jag fick ingen. Alltså ingen notis att jag skulle gå och Nej, jag undrar om inte den är broken alltså. Jag ska väl bara springa ut, alltså bara jobba och springa ut och ser man att man står någon där så är det väl bara... Jag har ju några som har fått att det står breaking i /s, men inte alltid. Så jag vet inte. Nej, jag tror bara något är fakt. Men jag vann Karl istället. Jag var det de gjorde liksom tidig prog. Men de tryckte väl, för det var 4 som får. Nej, jag klickade sent. Den tryckte ju 11 sekunder senare. Ja, det är det som är det. Jaha. Ja, det är mig gör det. Där har vi det. Vadå? Jag klickade för sent. Ja, det är på mig. Go fullbots. Alla med skiten måste klicka, yes. Det var bara jag som zonade ut. Det är my bad alltså. Är det du som buggar glad? Nej. Alltså det måste ju vara Mikael grabbar, det funkar ju. Alltså, det... Ja, det är där. Vad är det de säger i Discordan? Det är allt inbyggd vid den. Det är fan aldrig Wickeron. Förutom den här gillen. Ja, det är aldrig med. Glenn, hur mycket har du på din flask? 38 minuter. Ja, det är bara fräscha på en gång alltså. Ja. Du ska väl köra en plus efteråt, eller inte? Bara... Ja, please. Frontals. Ut i boss. Jag drar min bubbla nu. Avenging Wrath in 5. Ja, jag råkar dra min bubbla. Kan du inte spara din spelår då? Jag har belivat någon wipe oss. Orem mastery in 5. Ja, det betyder att vi kommer behöva åka 3D orban. Det är inte mission. Autumn in 5. Vart trycker du honom? Vänster. Ja, jag är på höger. Jag kanske kan lösa. Gateway in 5. Revival dispel in 5. Och bara koppla upp ett. Det är lugnt, Phil kan komma lösa det. Du är på helt fel sida, så det är svårt. Ja. Bra boss. Nej, det är bara att vi får vara med på att göra det. Och big move. En snälla mage från det spelet. Klick. Det är boss. Så är det frontals. Så är det mycket också. Personals in 5. Personals, akta frontals. Koppla upp ett nu. SLT in 5. Go. Det är big move.
bollarna bakom. Det är bara att pusha. Bra, så det är ju Divas i mitten. Jag får nog upp bubblan. Igen. Det är nog fine bara akta. Vi lägger ett på sidan här. Avenging Wrath in 5. Och gött. Ja. Pumpa bra boys. Jag ser det så lite ska. Ja. Health Stone in 5. Put up mot braces. Personals in 5. The braces. Jag vet inte om de lägger någonting. Bra. Allson. Lasta på. Braces. Stone form. Hitta fronten nu i mitten. Där rör sig där. GS on tree in 5. Orm Mastery in 5. Burning. Some cages. Ja, breaka. Ställ upp burning där, gå i mitten. Blazes fram. Autumn in 5. Få in ösen. En här utanför. Kippa den när vi har, eller knocka in den jättefort. Vi har två adspot i de spånar. Ja, jag ser det då. Men det här behöver vara fine fortfarande. Hitta marken också. Avenging Wrath in 5. Dra av Colossus. Få in dem bara. Lägga tankfronterna. Gör dem. Hitta Blaze plats. Måste kicka den här när framme. Får gripa in dem sen när vi går upp med bossen. Ja, gå in med bossen nu bara. Kicka er där, please. Kör honom. Ja, stacks också. Spela blåsida. Den sidan vi står på. GS on tree in 5. Simba. Boy. Ser burning. Marcus eller Simba. Orm Mastery in 5. Rycka. Och in mot mitten. Vi ligger efter på de här sen bara så ni vet. In med braces. Braces. Burning. En långt ner mot rätt. De röda fortfarande real. Fokusera Colossus nu då. Ja, inte mycket tid. Bra. Rebuffarna kan grabbar. Blazea inte ätsen med månader bara. De kommer nu. De är nära Amelie alltså. Så är det fronten snart. I fronten kan vi dra fram bossen. Sista Blazes. Beacon in 5. Beacon in 5. Avenging Wrath in 5. Ja, precis. Träna movement högt. Så det är pools. Seeds. Sen är det breath, inte blaze. Blazes. Firestorms left in 5. Sen är det firestorms. Till att de kommer ut. Firestorms. Då är det blaze och sedan efter blazen
Så går vi och lägger på star. Seed on star in 5. Star nu, akta puls på marken. On star. Lägger vi star. Så igenom. Det måste ske så mycket fortare. Varför är Star i Afrika för? Vi bara flytta upp den. Men vi kan ta ner den lite också. Så det är breath. Firestorm's front right in 5. Bara träna. Bara kom hela vägen. Är det alltid samma person som har star? Ja. Och den här blir svår. Så är det breath, inte puls på... Ja, vi ska till gröna. Seed on triangle in 5. Ja, det kommer gå... Beacon in 5. Gateway in 5. Den där på grön, men ska jag hålla den till nästa? Eftersom vi ändå gatear den där gröna. Ja, det kan jag. Men folk bad jag flytta upp star. Måste flytta upp star. I värsta fall ska jag väl... Vi flyttade bara ut star för att vi redan inte får plats på grund av att spelarna ligger där. Kommer vi vara i närheten av det området någon gång mer i den här fasen? Nej. Alltså Nej, vi har mer space nu. Ja, precis. Ta ner lite då. Whatever. Vi bara ta ner lite så det blir mer konsistent. Men alltså även om vi hade flyttat den här biten därifrån var det från början. Även om vi hade flyttat den här biten. Alltså, vi hade inte hunnit där. Jag kan väl grippa personen. Alltså, man lägger väl bara blomman så fort som den blir tillgänglig, eller? Alltså så fort den... Ja, vad den så fort kärnan ens är alltså aktiv. Precis. Då kan man bara gå och lägga den. Alltså, du behöver inte vänta längre med den. Men problemet där var väl att de var ur position innan. Vi stod jättelänge, alltså jämte gul. Ja, för mig ser det ut som att ni var sena dit. Men jag kan ha helt fel. Nej, vi stod jättelänge där. Och sen gick vi på gult. Man får tidigare gå igenom bossen tidigare. Det är all good. Ja. Man vill ju som sagt, premova sig med knocken. Så det gäller ju att... Använda knocken för att komma till rätt där, ja. Precis. Divos. Ja, akta marken alltså. David Stormar. Avenging Wrath in 5. Sux. Ja, mitten. Get lost. Aurum Mastery in 5. Autumn in 5. Revival Dispel in 5. Gateway in 5. Los. Braces. Togs. Sen går vi och lägger Divosen. Lägger Divos. Bra. Så är det frontals. Och Soaks. Personals in 5. Personals. Frontals. SLT in 5. Rebels. Big move. Vänta, 3 sekunder. 2, 1, kör. Marken. Avenging Wrath in 5. Gate. Vart det ska.
Nästa. Health Stone in 5. Personals. Lugnt, overlappa inte blazes om inte behöver. Personals in 5. Blazes, inga overlaps. Bra, man är bossen. Nej. Spela bort. Sånt där. Skallsidan då. Till röd sida. GS on tree in 5. Orm Mastery in 5. Kudus. Kudus. Dra toss. Vi får breaka mitt i bara, okej? Ja. Kommer sa att den ska så mycket damage nu på dem. Autumn in 5. Ja. Låt Burning leva då. Vi måste ha castan. Och en CC nästan. Räcker sig dags igen. Nej, vi får inte den nu. Vi bör lägga oss bara. Avenging Wrath in 5. Alltså ni alla måste klicka makrot. Även om det är healare nu, bara så ni vet. För annars köper det för oss. Det är bara där. Det är bara att du ska klicka C sist. Jag tror det räcker med att... Det räcker, alla 4 måste klicka. Det var det vi märkte förut. Det är bara att den som klickar sist får inte sen. Jag tror att det räcker med att alla utom healen klickar. Det märker vi nu. Om det, för där klickade Filkan, Midgap och Parub. Ja, det var jag som var sist alltså. Ja, då måste du klicka. Det är bara att du får klicka sist. Det är alltså, de vet inte vad de ska klicka liksom. Där är ju någon ändring i den här patchen. Så var det ju inte innan. Ja, Megamånga ut för makrot igen. Ja, jag letar efter det. Kan jag få AH-mount? Det finns inga makros. Finns det makros där då? Ska du köpa makro? Ja, Men vi hade bra pumper då. Nej, det finns väl inga update va? Nej. Jo men hur? Då borde inte finnas någon change. Nej, ja, det måste ju ha varit. De måste få upp någonting när de ändrar bosshoppet så är det. Jo men om jag inte uppat mina VAs så borde ju inte det ändras. Nej, men jag menar Blizzard har gjort något. När de ändrar någon value eller någonting som inte kommer till. Det är väl ingenting att healers gör där nu eller? Det är väl väldigt mycket mindre att heala ändå. Jag vet inte, är ni ens på andra sidan nu för tiden? Ni lär bli klara innan dess. De menar för att det är med 20% liksom. Vi har väl samma healingsides. Men det står ingen flaska på det. Jag vet. Det är därför awkward alltså. Frontals. Relievers. Avenging Wrath in 5. Orm Mastery in 5. Blazes och frontals. Autumn in 5. Nej. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Så gärna rebuff. Ja. Det var big move.
Det är frontals. Och så lägger vi ut. Frontals. Ja, mycket sex. Personals in 5. Personals. Det är jättefarligt läge. Jättefrontals. Careful verse, please. SLT in 5. Lås. Big move. Måste chilla DPS. Vänta. Sekunder. Go. Ja, där bör du chillat mer. Avenging Wrath in 5. Kommer ses lite sent när jag kommer upp halvår. Storms. Healthstone in 5. Sucks. Personals in 5. Braces. Nästan är låga. Kvar. På nära boss. Elpot. That's överlappar inte den gången. Frontal. För that's bra. Okej. Hela blå sida. GS on tree in 5. Orm Mastery in 5. Du måste klicka makrot. Go. Vi breakar då. Bara ta det lugnt. In med braces. Autumn in 5. Vad ska vi göra? Knocka också. Knocksam. Ska jag Colossus. Det behöver vara jättekyll. Har det då så många sen. Avenging Wrath in 5. Så går vi vidare. Gå fram bara. Och så fokuserar vi bossen. Blaze inte äter på månad. Så nästa frontal behöver vi kunna gå fram också. Fram. Hela blå sida. GS on tree in 5. Marken. Så burning. Sen cages. Cages macros. Orm Mastery in 5. Breaker, nu ska vi breaka. Breakar inte blå. Vi kan breaka efter. Döda inte burningen då. Döda inte burning. Få in det sen. Döda inte burningen. Vänta på casten. Döda burning nu. Jag fick orange på mig själv så jag borde... Döda burning. Vi är döda alltså. Där bara. Let's die. Eller om... Ja, vi är så många som står nu. Alltså där... Jag fick inte makrot. Så det måste ha varit Midgap Sally eller Peber. Som fick ena. Jag klickade. Jag klickade också. Jag klickade med. Men som första där Glenn, var det du Men som... det var ju du som hade break på den, sa du.
Nej, det var... Jag hade blå. Men du klickade i makrot ju. Alla klickar makrot, men sen breakar ni... Nej, ni stod nej, inte han- på cages fullt ut. Men problemet var ju att han klickade när han inte var röd. Jag klickade 2 gånger när jag fick röd, tror jag. Han sa, hade du inte break blow eller? Jo, jag sa Du break hade blå. breakblow men du gick till röd. Ja, jag vet inte om jag håller med dig alltså. Blå gick inte dit, men jag vet inte om vilken debuff du hade sista gången. Så. Jag hade bara första debuffen, inte andra. Ja, för du klickade ju 2 gånger. Ja, jag klickade 2 gånger på makrot. För att jag dubbelklickade på det. Om jag gör det. Ja, vad saknar vi ändå 3 klicks? Ja. För mig står det ju att du skulle breaka blå i texten istället. Ja, men det var nog första då. Det är att breaka blå på första debuffen. Jag måste kolla det. Kolla replay. Vi kan, Det är 6 minuter kvar, vi kan köra. Där hinner du kolla efter raid. Oavsett så är det 3 personer som bara inte har klickat, eller? Ja, nej alltså enligt... Det är vi 4 som fick debuffen. Men någon av dem måste fått break alltså. Alltså, eftersom det är i sista pullen kan vi bara kolla att någon breakar någonting. Eftersom vi spelar med ett fuck makro just nu. Ja. Frontals. Alltså alla är runt oss. Det är de här. Drivas, ge plats. Ja, de här. Bara kolla det. Breaka blå, breaka röd. Avenging Wrath in Du behöver säga 5. break ens, du behöver säga bara färg. Det finns också. Orm Mastery in 5. Så det är Blaze och Frontals. Autumn in 5. Frontals. Gateway in 5. Revival Dispel in 5. Drivas. Big move. Vadå, så vi klickar inte sen vi säger bara eller? Vi säger bara. Vi säger bara färg. Röd eller blå liksom. Det är Divas. Jag inte göra det liksom mer. Ni märker att den behöver vara. Min eller bossens röd eller blå? Marken. Nu jävlar. Divas. Spring långt. Personals in 5. Ja. Så är det persons här. Akta fronten alltså. Det här är ju jävligt dödligt. Någon måste spela. SLT in 5. Divas. Vi kommer ju behöva stanna snart. Big move. Stone form. Bara stanna. Det är 7 sekunder kvar. När du ser frontalsen, då kan du börja. Så nu. River Divas i mitten. Avenging Wrath in 5. Och gött. Kolla vart ni ska. Nästa. Health Stone in 5. Defenses. Personals in 5. Nästa Blazes, overlappande till folk. Boss. Återbel.
Races. Kolla hoppet. Bossen. Races. Hela blå sida. Jag träffar inte alls att laga bara. GS on tree in 5. Jag ska Queen först. Jag kan väl efter jag förtjänsten. Jag knockar din klubba. Orm mastery in 5. Så är det cages. Jag tar blå. Okej. Okej. Kollar så blå. Båda får kolla blå. Autumn in 5. Ingen tog blå. Nej, då bytte jag till den andra. Ja, jag bytte till den andra bara för att han sa det också. Men du kan inte... Du hade Det är för roliga alltså. Glenn, du hade lila, du hade inte röd. Ja, han hade röd. Han gick in i lila. Avenging Wrath in 5. I don't know, jag gick på automatik den som sa först. Ja, men jag trodde ju Lados skulle vara med och breaka med mig. Jag fick den inte. Lados fel. Det var Lados som sa breaka. Ja, det var inte... Det var Syre och du. Det var jag den. För jag hörde den andra säga blå, då får jag byta. Vad så jag reagerade. Men du sa faktiskt blå en gång till efter han sa blå. Vi har vård på det. Nej, men Vi får kolla om det finns något macro eller någon annan wiki som fungerar. Ja, vi får se. Det här går inte. Nej, jag håller med. Det är för för mycket idag. second decision make. Jag håller med. För idag. Imorgon spelar vi bra. Då har bossen. Tycker vi kör på det. Låter bra. Vi har ju typ sett allting vi behöver se. Alltså det är kanske 30 sekunder kvar på hela fighten. Om ens det. Så det är bara ta det lugnt. Komma fram. Yeah. Isboss. Trasigt, skriver folk. Ja. Och då är frågan, är det Liquids originalen också då? Eller är det bara det vi använder? Kolla. Liquids skriver folk här. Vi kör väl det andra eller? Nej men den går igenom Liquids. Så är Liquids broken så kommer vi igenom. The defenders knew the Imperium would come. Very few planets had rebelled against the Imperium.
them without facing the consequences. But very little actual reconnaissance had occurred on the part of the defenders, so where and when any invading force would actually strike, and most importantly, with what amount of force, remained completely uncertain. For Cardinal Zaphon, however, his defending forces weren't an altogether certainty either. Far different from the uniform, well-trained Imperial armies of Krieg, his forces consisted of a rather inconsistent mix of combatants. First off, there were the disciples of Zaphon. Many of these had been loyal followers of the Cardinal since the start of his crusade throughout the Scarus sector. In the uprising on Vrux, they had proven their trustworthiness and dedication when they had delivered the planet right into Zaphon's hands. All of them had sworn oaths of service to the Cardinal himself, and in return had been granted the first pick of weapons and equipment among the stockpiles of Vrux. The leading elements among the disciples were chosen for their previous military experience, and thus these would make an elite fighting force supplied with the best weapons and training. But men of such caliber and unconditional loyalty were in limited supply, of course, and thus the bulk of the Vruxian army was made up of different types of troops. The second force of the defenders' side were the Garrison Auxilia, the local planetary defense troops. Due to its strategic location and valuable stockpiles in the Scarus sector, Vrux had always had a considerable garrison. Whilst they did not have the rigorous training and equipment of standard Imperial Guard troops, these could make an effective fighting force nonetheless. During the uprising, their loyalty was secured by removing any troublesome commanding officers and replacing those with handpicked men who were easier to persuade into following the Cardinal's plan. The ample equipment looted from the stores of Vrux, such as Leman Russes and Chimeras, would well increase the Auxilia's capable firepower. Surely, these troops could hold a bunker or a trench line well enough, but how well they would be able to operate such equipment in more advanced mobile warfare was uncertain. The next form of manpower was the Labor Corps. These had been indentured workers working for the Departamento Munitorum on Vrux. This made up an extremely large portion of the army. Most of them had been wretched souls slaving away repairing roads, constructing bunkers, transporting goods, and digging underground tunnels and warehouses. As a result, many had welcomed Zaphon as a liberator, freeing them from the hard labor inflicted upon them by the Departamento's demands. They had been easy to spur into rebellion against the oppressive Imperium, but once the planet had been taken over by Zaphon, they soon found themselves being put back to work once more. For these laborers, a way out was to join the militia. At this point, 1 in 4 either volunteered or was conscripted into this militia. Instead of working on logistical purposes, they would now be given basic military training and fill up the trenches of the defensive lines. Lacking experience and of dubious loyalty, these militia would generally not have access to heavy weapons, but they would still make up the bulk of the forces, and with some additional training, would be able to effectively hold static defensive positions. Additionally, the Labor Corps was made up of a sizable amount of Ogrins. These simple brutes, while unable to operate anything more than the most basic weaponry, would still make frightening combatants if they were able to utilize their brute strength. Attached to the right squads and under the right command, they would potentially become valuable assets in the front lines. The most curious source of manpower in the Cardinal's army would be the large number of pilgrims that had followed Zaphon's crusade to Vrux. Having no idea who, or even what they were fighting, they had been easily convinced the invading force were heretical renegades coming to desecrate and destroy the holy shrine of Saint Leonis the Blind. So despite having no military experience whatsoever, these zealous men and women were willing to take up arms for the Cardinal and protect the shrine world of Vrux against any invader. Despite their unwavering loyalty to the Cardinal, these pilgrims were considered low-rate troops and thus were joined in with the militia. A trump card within Zaphon's arsenal would be to release the men and women imprisoned deep in the underground dungeons of the Citadel. As some may know, the Imperium frequently locks up people with psychic abilities, awaiting for the notorious black ships of the Inquisition to arrive and transport them to Terra. Thus, in the dungeons, several hundreds of dangerously unprotected psychers are being kept.
Perhaps the Cardinal wasn't aware of the dangers releasing such unstable people from the dungeons could entail, or perhaps he simply did not care. But surely one of his considerations was that amongst these convicts and pariahs, some potentially valuable military assets could still be conscripted to fight in the front lines. The final branch of Zaphen's army would be the Enforcers, religious men and agents of the ecclesiarchy who had followed Zaphen all the way from his departure from San Artoris, or were handpicked for their temperament and conviction that would perfectly suit this role. Taking on the role of a commissar, they had the authority to intermingle with the ranks, to preach the Cardinal's gospel and enforce discipline and loyalty. In an army of such varying quality, this group of enforcers was absolutely indispensable in keeping the army together. If anyone dared to ask an uncomfortable question, or, Emperor forbid, make any objections to the cause, they would be met with swift disciplinary judgment. The troops were to be united under a single unifying purpose, defending Vrax and the Cardinal against any and all invaders at all cost. The terrain in the south and east of the Citadel is crisscrossed with deep canyons creating an impossible barrier for any advancing ground army. This was not just mere coincidence. During its construction many hundreds of years ago, the building site for the Citadel was carefully chosen as a strategic location. With this formidable natural barrier to the southeast, surely any attack had to take place on the western front, and thus this is where the most defense lines had been developed. Over the many years, 3 lines of defense, roughly 50 kilometers apart, had been constructed to hold back any enemy force. All eyes were now focused on the Van Miersland Wastes, where the first contact with the invading force was most anticipated. Already a year had passed since the 88th Krieg Siege Army had first set foot on Vrax, but the defenders on Vrax were still waiting for the Imperium to strike. It had taken the invaders a long time before they moved over the Saratama plains and approached the outer defensive line. But finally, just on the edge of its effective range, blips of activity started appearing on the Vraxian radar. After many months of anticipation, the enemy had indeed arrived on the western front. When the signals visible on the radar rapidly increased, the defenders knew the battle was about to begin. The Death Corps of Krieg's campaign plan was relatively simple. It involved repeated offenses on multiple fronts. Rather than massing the entire army for a single point of attack, they would attempt to encircle Vrax and apply pressure along the line of defense in an attempt to stretch the defenders thin. From their starting position, the 1st and 30th Line Corps had moved north, with the intent of the 1st Line Corps to circumvent the western outer defensive line entirely. The latest Imperial intelligence from before the uprising on Vrax had suggested that part of the northern line had never been fully completed, leaving a gap on its far side that may yet be exploited. If that was indeed still the case, they could circumvent the outer defensive line completely and advance directly into the rear of the enemy's outer positions. From there, all parts of the army would be ordered to push through and advance on the 2nd defensive line. This would drastically shorten the front lines, making the 88th Siege Army less vulnerable to counter-offensives from the Vraxian defenders. Thus, it was important that the outer defensive lines were overrun quickly
and at all costs. Having encircled the second defensive line, the regimental command would then take a more cautious approach and take their time digging in. From here on out, they would methodically use the artillery to pound the enemy into submission and probe for any weakness in the enemy's lines where an easy breakthrough could be accomplished. Once the second line was cracked, this procedure would be repeated once more. This time, however, for the first time, the Citadel would come under range of long-range artillery fire. Once in this position, the 88th Siege Army could afford to sit and simply wait. Now there would be nowhere left to run from the merciless artillery guns of the Death Corps of Krieg. Surely at this point the enemy would recognize defeat. But before this inevitable victory was ensured, the army would still have to go through the motions to facilitate this plan. Coordination and communications was vital to these operations to ensure no part of the army became too far advanced and vulnerable to enemy counterattacks. And thus, while the first line corps made its way around the outer defensive lines, the other parts of the army opened up the artillery barrage to keep the enemy busy. Shells from heavy artillery like the Earthshaker and Medusa siege guns started raining down upon the traitors' front lines. At last, the great defenses on Vrax would be tested on a scale never witnessed before. Large craters were blasted into the surface of Vrax. Huge amounts of rocks and dirt were blown into the air from the explosions. Trenches and bunkers were steadily being pulverized, but the 88th Siege Army had a large task ahead of them, for there were many defenses to be destroyed. Meanwhile, the defenders didn't just quietly take the punishment. Behind the forward positions, their gunners were racing to respond with counter-battery fire. Basilisk artillery tanks moved forward into well-protected firing pits. Having observed the attackers' artillery barrage, they could now effectively pinpoint the location of the attackers' guns. The Vraxians opened fire, and they would rapidly score several direct hits against their enemy, destroying the Death Corps artillery equipment. The artillery duel was now well underway, and it became clear that this would not just be a one-sided affair. During these opening stages of the battle, the infantry of the 88th Siege Army had prepared themselves to advance. Under the deafening thunder of the artillery barrage and shells flying overhead from both sides, the infantry regiments of Krieg started their steady march towards the enemy front lines. Orders were limited to a steady advance. They wouldn't attack just yet. The artillery would need more time to soften up the enemy positions. Instead, they were instructed to dig in as close to their trenches as was possible. Nearing the end of the first day, the infantry stopped a few hundred yards in front of the enemy. Covered by the artillery bombardment, they took out their shovels and started digging. In a short time, the first foxholes would be dug. 2 men to a single foxhole that reached 6 feet deep into the ground. Then they would dig out to the sides of the hole until it extended to the foxhole next to it. Soon the entire line was connected into a single basic trench that would make the foundation for the permanent frontline position. The weather on Vrax had always been volatile. The atmosphere's high sulfuric density results in regular thunderstorms with extremely heavy rainfall. These primitive trenches were easily flooded, and in these muddy swamps the infantry of the 88th Siege Army would become extremely dirty, being covered in mud from head to toe. Despite these conditions, they continued their work. Fortunately, the pumice-like rock surface of Vrax broke down easily, and the trench line grew rapidly. Soon the trench became more advanced, with irrigation systems and dugouts, providing the troops with shelter from the extreme elements. Communication trenches were dug back, and extra lines were added. Soon the Death Corps of Krieg had a fully fledged trench network close to the enemy lines, capable of holding the many men and equipment required for the assault. The 12th Line Corps was the first to receive orders to prepare for the attack. Artillery in the sector provided a deafening noise as the intensity of the barrage increased drastically in the last few minutes before the charge. Finally, the battle would begin in earnest when the 149th Regiment went over the top, ready to draw first blood in the enemy's trenches. On their flanks were the 143rd and the 150th Regiments, who would provide a strong supporting attack to pin down enemy units. Behind them, the tanks of the 11th Assault Corps were brought up, ready to exploit any gap created by the infantry's advance. While the first waves made their way over the no-man's land, the defenders rushed out of their underground protection and manned the defenses. Machine guns opened fire into the ranks of the attackers. They were cut down in swaths, but the steadfast soldiers of the Death Corps kept advancing. Then the Vraxian artillery adjusted their aim and opened up a rain of fire upon the first wave. Clouds of smoke and dust thickened the air as explosions tore through the ranks.
The second wave made their way up the ladders. Amongst them were many armored grenadier troops with heavy weapons. However, many would be cut down the moment they raised their bodies above the parapet of their trenches. But with a dedication that only the Death Corps can muster, the attack continued relentlessly, and eventually some troops made it into the enemy trenches. With bayonets at the ready, they hurled themselves at the defenders. Fierce close-quarter combat ensued. Unfortunately, the effects were minimal. Even the third wave did not bring the desired breakthrough. The traitors had held the line. Encouraged by the heavy losses of their enemy, and convinced that this was the time for a counterattack, the Vraxians now hurled themselves out of their own trenches onto no man's land to assault the Imperial lines. The Krieg lines were still equipped with a variety of heavy weapons and inflicted heavy losses upon the advancing traders. But surprised by the enemy's daring ferocity, the Krieg first trench lines now found themselves overrun with the incredibly large mass of Vraxian infantry. A fierce melee combat broke out when the remaining Death Corps forces prepared to fight to the last man. The Vraxians, now emboldened by their early success, prepared themselves to continue their advance on the next trench lines. However, their plans were cut short when finally the artillery of the Death Corps opened up again and now pounded the trench they had previously held themselves, smashing the enemy's foothold in the Krieg lines. It had turned out the Vraxians were more capable defenders than anticipated. Not only that, they had successfully coordinated a counterattack that was only repelled because the Death Corps was willing to bombard its own trench lines into dust if the enemy made any ground at all. It was clear that neither side would be easily dislodged from their defensive position. With the hopes for early rapid gains now completely lost, both the Vraxians and the 88th Siege Army were digging in even more and preparing themselves for a long, drawn-out war of attrition. So far, the Imperium had clearly underestimated the Vraxian defenders' strength. Despite repeated attempts to break through, Zafon's forces had viciously resisted and successfully withstood the Death Corps' assaults across the entire out-of-defensive line. The rapid early gains that the 88th Siege Army's high command anticipated had simply not materialized. But not only that, the enemy had proven themselves capable of organizing dangerously effective counterattacks, showing the Death Corps that this siege would not just be a one-sided affair, as was previously assumed. For over 6 months now, the front lines have been facing a grinding stalemate, and the traitors' outer defensive lines still showed no real signs of cracking. The one advantage the Imperium had was that more men and material could continually be supplied from the wider Imperium to bolster the already existing Death Corps forces. The Imperium maintained their strong control of the sector and space around Vrax, meaning no traitor replacements could be smuggled onto the planet. This meant the Vraxians would be reliant on their existing stockpiles, which would of course eventually run out. The continuous artillery barrages continued to take its toll on both sides, but considering the large amount of reserves and materials still safely stored underneath the citadel, at this rate of attrition the siege of Vrax would likely continue for almost another century. As such, it seemed that the Imperium's initial plan of an 11-year-long siege had turned out to be severely optimistic in hindsight. But High Command of the 88th Siege Army was not going to disband their carefully laid-out plans and strategies so easily. They were still looking for a way to break the stalemate, and so new waves of probing attacks to find weak points in the enemy lines would continue at all costs. One such probing attack was to be carried out by the 261st Regiment's 9th Company, against a defensive position called Fort A453. Fort A453 is a stronghold of interlinked bunkers and pillboxes. It had already been damaged during previous bombardments, and some of its stationary guns had even been knocked out entirely. But the battered defenses still consist of interlocking fields of heavy bolter fire and thick layers of barbed wire which stretched out in front of the fort. But perhaps, most importantly, it is surrounded by an anti-tank ditch and minefields that would make any motorized assaults against the sector virtually impossible. But that's not all. Underneath the bunkers is an elaborate network of underground shelters and tunnels. One large underground entrance tunnel connected many miles behind the front lines. This simply allowed the Vraxian defenders to safely enter the fortress,
protected from any enemy bombardments on the surface above. Whenever the fortress had come under attack before, the defenders had sent in fresh reinforcements through this tunnel and successfully held onto the fort with relative ease. The risky attack on these formidable defenses was tasked to Captain Tyborg and his troops of the 9th Company. At first light, he would lead the attack himself, while a large battery of Thud guns would assist their approach over no man's land. There was not much special going on about this assault. In fact, it was considered just a regular probing attack, one of many that were scheduled across the entirety of the outer defensive lines. For High Command, attacks such as these were mere data points in the larger campaign plans. They weren't expected to take the fort, nor even to necessarily reach it. It was estimated that half of 9th Company would perish in the charge over no man's land before the attack on Fort A453 would even be called off. But Captain Tyborg and his men, all being loyal soldiers of the Death Corps of Krieg, would perform their suicidal orders just the same. On the fateful morning of the attack, the troops of the 9th Company gathered in the front line trenches. Offensive saps had already been dug to reduce the distance over no man's land so they could reach the fort as quickly as possible. With that, the whistle sounded. The cannons opened up and Captain Tyborg himself was amongst those first up the ladders. Followed by his men, he rushed out of the trenches and led the assault across no man's land from the front. Fortunately for them, the favorable wind had blown the smoke from the Thud gun bombardment their way. This thick cloud of dust covered their approach towards the enemy fortress. Before the enemy had even become aware of the infantry advance, the 1st Death Corps troops had reached the barbed wire already. With their bolt cutters in hand, they had already started creating paths through the wire. As the smoke cleared, the defenders became aware of what was going on, and in short order, the heavy bolters of the Vruxians had opened up. Within minutes, the relentless heavy fire had already mowed down a large number of Death Corps soldiers, who had by now mostly hid themselves into shell holes and behind whatever obstacles they could find, in order to create any form of cover to protect them from the onslaught. But the captain and his troops in the vanguard had already cut themselves a path through the barbed wire and plunged themselves deep down into the anti-tank ditch. Here, they were relatively safe from the worst of the enemy's bolter fire, and could start to return fire in an organized fashion. Despite heavy casualties, the rest of the 9th Company now managed to cut more paths through the barbed wire defenses. The anti-tank ditch, serving as a makeshift trench, soon filled with Imperial soldiers as the Death Corps were now swarming in their captain's wake. Once enough troops had gathered, they prepared themselves to directly charge against the enemy bunkers, and then the orders came in to affix their bayonets. At the captain's command, they scrambled up and out of the anti-tank ditch and rushed across the last remaining strip of land that stood between them and the enemy defenders. Unbeknownst to them, they first had to cross over the dangerous minefields. Many Death Corps soldiers blew up in devastating explosions as they stepped on the mines. Yet again, the 9th Company took heavy casualties. But following their captain who was leading from the front, they simply kept coming, almost entirely clearing the minefield in the process. The soldier next to Captain Tyborg evaporated in a blast of smoke. Blood and body parts were scattered everywhere. Tyborg himself was wounded by a shard of bone from the exploding soldier that struck him in the leg. However, limping forward, he continued to lead the assault on the bunkers. With the Death Corps already inside of the wire and over the minefields, some of the renegade troops raced towards their enemy in an attempt to meet them in hand-to-hand combat. Meanwhile, other lesser troops, mostly those of the militia, believed their position would be lost and began to abandon their defenses in a panic. Soon the whole fort was in total chaos and confusion as the bloody close combat ensued. With many of the Vruxians now on the run, they had a potential breakthrough on their hands. But the battle wasn't over just yet, as now more disciplined Vruxian defenders came out of their underground defenses to repel the invaders. If Captain Tyborg wished to maximally exploit the breakthrough,
he would need reinforcements fast. He would need to inform High Command of his situation, but in the confusion of the melee, his Vox operator assistant had been killed and the equipment lost. Instead, he chose to summon a runner that would rush back towards the Death Corps front lines and deliver the following message. 9th Company within wire. Enemy numbers growing in strength. Will hold if reinforced. The runner would have to run back over the now nearly empty minefield, through the wire and back over no man's land to inform higher command of the situation. Meanwhile, Tyborg and his men continued their battle throughout the fortress complex, pushing the defenders back in several places. But the Vruxians had already learned a lesson or two from the Imperium. Their artillery suddenly opened up as they began shelling their own lines in a desperate attempt to stop the enemy advance. On the blood-soaked surface, the ground erupted as their artillery started raining down upon anyone caught out in the open. Captain Tyborg was wounded for the second time by a piece of shrapnel. But in a desperate struggle, he and 40 of his closest troops had managed to fight his way inside of the underground defenses. And this was not a moment too soon. Within seconds, the artillery barrage intensified and everyone was caught on the outside, including the remaining soldiers of the 9th Company and the Vruxian defenders alike. They were all blasted to absolute bits by the ruthless explosions. As the barrage quieted down, Tyborg and his small company were the only Imperial troops who had escaped the deadly bombardment. Meanwhile, those fleeing Vruxians who had earlier escaped the battle had by now been intercepted by Zaphen's forces. After swift disciplinary action, the defenders turned around and made their way back towards the front lines. The Vruxians were now quickly bringing up large amounts of reinforcements through the main access tunnel to recapture Fort A453. But as fate would have it, Tyborg and his remaining troops found themselves in the hallway where this main tunnel entered the fortress. This was, of course, the perfect place to block any reinforcements from entering. As they heard the Vruxians coming, they quickly prepared their defenses and set up an ambush to hold the choke point. The first Vruxians who re-entered the complex were surprised to find themselves welcomed by the warmth of the Death Corps lasguns. Tyborg and his men opened fire with devastating volleys of lasgun shots that decimated the closely packed Vruxian reinforcements. In their panic, the upcoming troops fled back inside of the tunnel. But yet again, Zaphen's forces were not going to let them run away from the battle a second time. To set an example and to return some form of discipline in their cowardly ranks, some of the militia were shot dead on the spot. Caught between the well-defended choke point held by the Death Corps, or facing the guns of their own enforcers, the militiamen reluctantly followed orders and prepared for the attack. Urged on at gunpoint, the Vruxians now charged back into the hallway. But without the element of surprise this time, Tyborg and his troops would have a much more difficult fight ahead of them. Meanwhile, the runner that had dispatched earlier had miraculously survived and successfully made it through no man's land. Finally, he arrived and delivered the message to the local commander, General Durgan. This was the news High Command had all this time been waiting for, after months of stalemate. Unexpectedly, here, at Fort A453, there was finally a potential crack in the enemy lines. Durgan quickly spread the news across the front, and the whole army set into motion to exploit the situation. Durgan immediately sent his own veteran grenadier units to reinforce Captain Tyborg, and the local artillery would be rolled forward. They were tasked with producing a curtain of supportive artillery fire that would cut off Fort A453 from further enemy reinforcements as much as was possible. This would do nothing to stop the Vruxian troops from coming up in the tunnel below, but at the very least it would stop the enemy from reinforcing the fortress from above ground and bringing up further tank brigades. Meanwhile, the Death Corps would bring up tanks of their own to secure the fortress. The 88th Siege Army Command was well aware that this opportunity was too good to be allowed
to simply go to waste. And all along the front lines, diversion attacks were launched to take away pressure from the breakthrough at Fort A453. But all of this would take time. Precious time that Tyborg and his few remaining men, who were fighting off this simply unending wave of reinforcements coming up the tunnel, could ill afford. In this choke point, they were able to fight off a much larger Vraxian force, but they were running out of ammunition. Already several troops had emptied all of their rifles, las packs, and resorted to using pistols, or even hand-to-hand weapons. In between the enemy assaults, the Death Corps soldiers took to looting the Vraxian corpses for any ranged weapons they could find. They would pick up grenades, stubbers, lasguns, pistols, flamethrowers, anything from the dead, and then rush back to their defensive positions to fight off the next wave. This way, they valiantly defended the entrance, but their dwindling numbers meant they could not hold on forever. Even Captain Tyborg had been wounded again, for the third time now. A glancing gunshot to the side of his head had knocked off his helmet and left him profusely bleeding. Despite his severe wounds, he still managed to command his troops as they desperately held onto their positions for the remainder of the day. They were now down to just 16 men. Where are those damned reinforcements? Unbeknownst to Tyborg and his men, the Vraxians had now fully committed to the recapture of Fort A453. If they couldn't take back the fortress from the entrance tunnel underground, they would try above ground. The Vraxians had sent their infantry over the plains through the Imperial bombardment with the plan to re-enter the fortress and flank the 9th Company from behind. Fortunately for Captain Tyborg, the grenadiers that had been sent to reinforce him arrived as well and intercepted the Vraxian movements. Fierce fighting in the ruins of Fort A453 now commenced. The Vraxian command, frustrated by their inability to secure the fortress, sent in even more troops. But the fresh, elite grenadier troops were able to stop the Vraxians from entering the fortress. Meanwhile, 3 companies of the 61st Tank Regiment, including a Baneblade heavy tank, were thrown into battle around the fortress. They were accompanied by a squad of Atlas excavators, each equipped with a dozer blade to fill in the anti-tank ditch. Many Atlases were destroyed in the process, but they successfully managed to fill the ditch. As you may remember, the minefield had already been cleared out earlier by the men of the 9th Company. With these obstacles out of the way, Leman Russes and the Baneblade itself now rolled forward, joining the Grenadiers and smashing everything in their path. More troops of the 30th Line Corps followed in their wake, and soon the Vraxians were pushed back west over the plains, back towards the 2nd defensive line, all the way being relentlessly pursued by the 61st Tank Regiment. The Grenadiers made their way underground, where they found the remaining men, the few remaining men of the 9th Company. Of the original assault on Fort A453 that had started 3 days prior, all that was left were 9 wounded men, including the heroic Captain Tyborg with severe wounds in both legs, his right arm, his abdomen, and the glancing hit to his head. But he was alive, and the fort had now been captured. The breakthrough had come, and the entirety of the 8th Assault Corps had now made their way through the breach and started rolling up on the enemy's front line to either side of it. Attacked from the front and the flanks, the Vraxians realized their positions were no longer tenable and started to abandon their defenses en masse. They knew there was simply a second defensive line to fall back to, and so they quickly did. The once so heavily defended outer front lines were quickly falling apart as the entire 88th Siege Army moved forward over largely undefended terrain. Here and there they were being held up by small pockets of rearguard resistance, but these were nothing like the killing fields that the Death Corps had faced before. After 2 whole years of bitter attritional warfare, the outer defensive line had finally collapsed in its entirety, and soon the 88th Siege Army would now encircle the 2nd defensive line. New offenses would be launched from there. With this hopeful news of victory, some figureheads in high command already announced that perhaps the Siege of Vrax could be finished within the estimated time frame of 12 years after all. If only they knew.